Se där ja, nu är Klubbhuset TV på besök på Jimmy Lindbloms kontor. Och vem är Jimmy Lindblom? Jo, det är världens bästa defensiva back. Enligt Klubbhuset och enligt många andra. Hur är det? Det är mycket bra. Ja. Det är trevligt att ha dig här. Ja, det är väldigt roligt att vara här. Du, VM förresten. Gratulerar, du blir uttagen. Tack så mycket. Ja, det är verkligen jätteroligt. Hur många VM har du spelat? Det blir mitt första. Det blir ditt första. Så det är intressant. Lite nervigt. Mm. Du, vi har ju träffat Karl Uppsson och vi har träffat Magnus Svensson. Två målskyttar och poängmakare. Och det är ju du också, har vi ju snackat om tidigare. Men framförallt är du back. Vi tänkte vi skulle kolla lite på din klubba. Mm. Vad har du för klubba? Jag har en XL Chill 2,5. Som ser ut så här. Gul och snygg. Ja, verkligen. Du, hur många lindar har du uppe? Jag kör enkel linda bara. Jag vet inte hur många andra spelare, bland annat Magnus Svensson. Han kör fyra lindar eller vad det är. Ja. Men jag vill ha ett ganska smalt grepp. Det gillar jag. Mm. Och sen har längden på den är 99 cm. Så jag har faktiskt kapat den från originallängden på 101 då, till 99. Okay. Mm, vaken. Ja. Nummer 81. Ja. Satt på lite siffra och klubblogga med. Självklart, måste man ju ha. Ja, det måste man ha. Det är lite häftigt. Ja. Ska vi se här vad du har för hook? Ja, det är inte så mycket att komma med. Nej, men hur har du tänkt här? Nej, alltså jag och min spelstil grundas ju inte på att skjuta hårdast i SSL. Jag vill ha bra bollkontroll. Passningssäkerhet i mitt blad istället för att kunna skjuta hårt, så att det är det som jag prioriterar då. Och därför ser det ut så här. Vad är det, soft eller hard eller medium på plasten? Det är medium. Det är det jag har fastnat för och kört mig i många år här nu. Okej. En lite rolig grej här är att jag visste faktiskt om att Jimmy spelar med det här bladet och att vi skulle filma det, så att jag har pratat med Excel och från och med nu så finns detta gula Excel-bladet Megalomaniac att köpa på klubbhuset.eu. Vad tycker du om det, Jimmy? Ja, det är ju helt fantastiskt. Är det världens bästa blad, enligt dig? Enligt mig är det faktiskt. Jag har testat på många andra märken också, men det är detta som jag gillar allra bäst. Så att, det är ingen tvekan, det är bara att köpa. Ja, får vi se.